Det finns ju lite olika sätt att liksom, adressera personer i Teams. Dels kan man ju chatta. Dels så kan man i en kanal adressera någon med ett @-tecken. Så att @Katarina och så får du ett meddelande. Men jag kan också adressera hela kanalen. Men det är lite spännande, för hela kanalen ser ju ändå vad du skriver. Så varför ska du då notifiera hela kanalen? Ja, så som vi har i våra... Alltså det här är ju verkligen... Det här är ju inte något som finns i tekniken, utan det är ju något som är i våra sociala överenskommelser om hur vi använder tekniken. Och i vårt team, där vi jobbar, så har vi valt att göra så att vi har en överenskommelse om att när teamet adresseras, att det kommer en notifiering, då betyder det att det här är information som alla behöver ta del av. Medans om det är information som inte är adresserad, då är den av mindre, så att säga, informationsvärde. Det gör ingenting om någon inte läser det. Medans den informationen där själva kanalen blir märkt, då är det någonting särskilt som man ska ta notis om. Till exempel använder vi den i kanalen vi har för vårt inre arbete. Om vi till exempel flyttar en mötestid, och det är jätteviktigt att alla vet om det, ja, då kanske vi adresserar hela teamet. Som en liten flagga. Ja, det blir som en liten flagga som säger att så här, titta på det här meddelandet, det är lite extra viktigt.